Sist där. 15 sekunder så kommer jag. Bilboll. Den är vid trean. Relad, DG. Ja, akta lite. Backa ner. Kanske de kommer dock. De är fyra nu. Försöker komma till er. De kommer rusha nu. Ja, försöker komma till er. De är på två. Ettan. Ja, pullar de tror jag. Nej, jag blev utknuffad. De är trean. Vatten. Ska vi ta en här? Hoppsan, det var inte meningen. Det är sitt. Ja. Fitt. DJ-log, död. Ettan.